Jag heter Glódís Perla Viggósdóttir. Jag spelar mittback. Jag har spelat fotboll sedan jag var 8 år gammal. Det bästa med att spela fotboll är känslan av en del av ett lag. Mitt bästa minne är från 2014, då jag spelade i Island. Där vann vi cupen och ligan. Och en månad senare skrev jag på mitt första proffskontrakt, så det var en bra månad. Den stora drömmen är att bli en av de bästa mittbackarna i världen. Det är nog den stora drömmen.